Är du lång eller kort eller helt bak och fram, det spelar ingen roll, du kan alltid skicka ett brottogram till en gullig kille eller till en fräsch madam. Ett litet flott brottogram. Hej, jag söker idrottsminister Bo Ringholm. Bo Ringholm? Han ska vara här idag, det har jag också hört. Men jag vet inte var han är faktiskt. Ursäkta. Jag söker idrottsminister Bo Ringholm. Hej! Hej! Det här får leverera ett brottogram. Vet du det? Ett brottogram. Jag har en dikt också. Bosse, din lille filur. Har du verkligen funderat på hur det skulle se ut i vårt avlånga land om vi inte fick fightas som proffs ibland? Det skulle bli jättetråkigt ju, det kan du väl haja, du. Under kontrollerade former är det faktiskt härligt att slåss. Kan inte du tycka det också om du får ett fint rotogram av oss? Många kramar och vänliga hälsningar från Kampsport Sverige. Vad vill du ha någonstans? Vad? Rotogrammet. Nej, nej. Jag kollar inspelet här nu. Vi levererar alltid. Vad tyckte du om dikten?